ta plats nu så kör jag igång. Så där ja. Christer Karlén heter jag och jobbar på Skogsstyrelsen som viltspecialist. Och jag jobbar uteslutande med skog-viltbalansen. Och jag är jätteglad för att komma hit och prata lite grann om tillgängligt foder i skogslandskapet. Det är en hjärtefråga för mig och det är en hjärtefråga för Skogsstyrelsen. En fråga som vi är intresserade av att jobba mycket med. Och det är jätteroligt att träffa engagerade markägare och jägare. Och det är faktiskt ett tag sedan jag har varit ute och pratat, för jag har varit djupt insyltad i vår inventeringsmetod även de senaste åren, älgbetesinventering. Så att jag har inte varit ute och pratat så mycket bland er markägare och jägare och förvaltare. Så att det är kul att vara tillbaka. Jag tänkte bara, vi har nämnt det tidigare idag, jag hade med några bilder här på de här målsättningen som man har i Jönköpings län, som en liten repetition inledningsvis då, för mitt anförande här kommer bli lite mer konceptuellt tror jag, lite mer kanske på en övergripande plan, även fast jag också har en del diagram och sådär naturligtvis. Men vi ska ha en, ni har läst och känner till de här målen, vi ska ha en väl sammansatt älgstam. Vi jobbar för en hög medelålder och god könsfördelning och att den är i balans med betestillgången. Och reproduktionen under den här årsperioden 2016-18 ska öka till 0,9. Det, jag tycker även jag ett långt, känns som ett väldigt ambitiöst mål. Om man tittar på hur det ser ut på övriga platser i landet. Och slaktvikten ska också öka. Vi har en del skogliga mål också som jag egentligen inte ska prata så mycket om. I alla fall inte det första, för jag ska inte prata om skador. Men att 7 av 10 produktionsstammar av tall ska vara oskadade vid 5 meters höjd. Jag ska mer prata då om den här foderbiten som Annika pratade mycket om. Rönnasp, säl, ek. Och att föryngring sker med för ståndorten lämpligt trädslag. Vi har ju det här problemet med förgraning som ni säkert känner till. Att vi sätter gran på utpräglade tallmarker. Men jag tänkte börja här på reproduktionen. För jag tycker det kan vara ett nav på något sätt. Att vi ska öka reproduktionen. För reproduktionen påverkas av bland annat dessa saker. Det påverkas av fler saker, men enligt planen så är det de här sakerna som är rätt så centrala. Att vi har en högre medelålder på kor eftersom kor som har kommit upp i åren levererar fler kalvar. De börjar, som Jonas var inne på, att de börjar leverera tvillingkalvar när de har kommit upp till en viss vikt eller viss ålder. Så det finns ett samband. Även tjurarna har vi pratat om mycket de senaste åren. Vill vi ska ha en högre medelålder för att de får korna i brunst. Äldre tjurar får korna i brunst tidigare pratar man om. Yngre tjurar har kanske inte riktigt lärt sig hur man ska bete sig när de möter en ko. Kanske inte ens vet hur en ko ser ut. Nu ska vi se. En sak som jag har tänkt på som vi kanske inte har pratat om så mycket om, det är det här med att tillväxten eller årlig avkastning eller årlig tillväxt eller vad vi kallar det. Det beror ju faktiskt på, jag ska få ta fram allihopa, inte bara på reproduktionen utan också antal vuxna honor. Jonas var inne på det också. Vi säger att vi ska ha en liten men produktiv stam. Så de på något sätt så måste vi också ha, för att vi ska ha en hög årlig tillväxt så beror det på inte bara reproduktion utan också hur många vuxna honor vi har. Andel kanske vuxna honor i populationen. Det ger en årlig tillväxt. Och så pratar vi om att höja medelålder på tjur. Och det är ganska svårt att öka medelålder på tjur utan också öka andelen tjur. Så därför så vill vi få upp den till 40%. Enligt älgjobbs.
Ja. Får vi upp tjurandelen från 30-40%, så får vi, om vi ska ha, inte ökas, eller som andel då, så måste vi ta bort en ko och ersätta den med en tjur. Så det är det som gör att vi kan också få en lägre tillväxt. Vi får ju ta bort en kalvförande ko. Så det är tittet av ett balanssystem även där. Och sen så pratade vi om det här med tomater och när man ska plocka de där tomaterna. Och Jonas gav mig en passning att han tycker absolut att vi har debatterat detta. Vi gjorde det när vi var i Kanada. Och att man ska plocka de mogna tomaterna. Jag tror inte det. För när tomaten är mogen och testiklarna med välfyllda testiklar, då vill Jonas äta upp den. Det är kanske bättre att låta den vara kvar och fröja av sig under vintern. Så det kan vara ett annat sätt att se på det. Jag har faktiskt simulerat detta och när jag var i Kanada så hade jag en presentation om just taggbegränsning. Jag hade inte tänkt att säga någonting om detta idag, men eftersom frågan kom upp här så har jag gjort en del simuleringar som jag har lagt ut på nätet med en väldigt avancerad beslutsmodell, datormodell, som faktiskt kan simulera taggbegränsningar och andra typer av regleringar i jakten. Så gå gärna in och kika på den här YouTube-klippen som ligger på den här sidan och skriv sen till mig och säg nej, det var fel eller du har missat det här. Men där finns det ett antal olika scenarier som ni kan sen kolla på och sen försöka lista ut dem eller fundera på hur ni tycker. Jag tycker som sagt att det är bättre att spara yngre. Eller tvärtom, att skjuta dem yngre. Om man vill få upp medelåldern i de äldre eller i tjurstammen. Okej. Nu ska vi gå över till att prata om foder och antal djur. Det här systemet här då. Att vi har fodertillgång och ett antal djur. Och det här är det som vi kallar för foderbalansen. I balans med fodertillgången. Och vad innebär det? Det här tycker jag är en enkel bild av konceptet foderbalans. Att vi har en fodertillgång. Ett inflöde av foder om vi så vill. Det kan komma från avverkningar, det kan komma från annat håll. Och vi har ett antal betande djur som konsumerar den här fodertillgången. Och det är de här två som egentligen utgör foderbalansen. När de två är i balans. Det är där vi kan mäta betestrycket eller vilken belastning vi har på foderresurser. Vi kan öka betestrycket genom att antingen då minska fodertillgången eller öka antalet betande djur. Och vice versa, vi kan minska betestrycket genom att öka fodertillgången och minska antalet betande djur. Betestrycket och belastningen påverkar, som Jonas har varit inne på rätt mycket och även Annika, det påverkar reproduktionen. Det påverkar slaktvikt, hälsostatus. Det påverkar också skadeläget på skogen. Och det påverkar förgraningen. Det bidrar till förgraning att markägare räds att föryngra med betesbjälliga träslag. Och det påverkar rekrytering av raser. Så det här är väldigt centralt när vi förvaltar älg. Och jag ska ta några som särskilt viktiga aspekter kring detta. Och det här mera tall- eller förgraningsproblematiken som vi ofta pratar om. Vi vill ju inte ha ett landskap som ser ut så här i framtiden. För det ger inte mycket foder i älgen. Så det är ett intresse inte bara för älgen men också för jägare. Och alla som förvaltar älgstammen, att vi inte bara har ett sånt här landskap. För det är inte där älgen trivs och söker sin föda.
Och varför ser det ut så här på många platser? Jag säger att det beror delvis på att vi har haft ett högt betestryck under en tid, och det gör att markägare i större utsträckning än nödvändigt föryngrar med gran, för det är inte lika hårt betat. Och den här bilden visar en bild som markägare ofta möter när de kommer ut i skogen. Den är faktiskt tagen inte långt hemifrån mig, och det är en gran och en tall som står precis bredvid varandra. Och när man zoomar in på den här tallen, granen är helt obetad, när man zoomar in på tallen så är varenda skott betat. Och det är klart att en markägare som kommer ut till sin föryngring blir fundersam när man ser detta. Den här markägaren har faktiskt satt en liten bit fårull här för att skydda, för att försöka skydda talltoppen. Men han glömde nog det sista året. Men det året så klarade sig kanske talltoppen. När vi tittar i Äbyn så ser det ut så här. 9% av tallstammarna har färska betesskador, medan bara 2% av granstammarna har färska betesskador. Det är en rätt så generell bild för Götaland. Mycket mer betesskador på tall än på gran. Och den dynamiska processen som vi tror håller på att förändra landskapet i Götaland, men också i Svealand, är den här att vi har ett skogslandskap där vi i de här lite rikare delarna på den här axeln så är det, går det mot magrare marker, och på den här åt det här hållet så går det mot torrare marker. Så i de här delarna här har vi rika och fuktigare marker, och där finns det mer gran och glasbjörk. Och när vi går åt det här hållet så går det mer mot tallboniteter, tallmarker. Men det som håller på att hända nu i större utsträckning än kanske nödvändigt, det är att vi tar bort tallen på de här markerna och sätter gran där. Så vi förskjuter den här punkten. Så vi, mer utav tallmarker, det som kunde varit föryngrad med tall, blir granmarker. Och vi tror även att vårtbjörken förlorar gentemot glasbjörken. Vårtbjörken är mer omtyckt i normala fall än vad glasbjörken är. Och jag ska säga en sak till här, att vi snackar om att tallen är mer omtyckt av älgen. Men älgar tycker också om tallar som växer på bördiga marker, på rika marker. De trivs inte med tall som växer på mossar direkt, utan så att får vi in tall här på de här rikare markerna, så det är ett bättre foder än tall som står på de magra markerna. Så det handlar inte bara om att sätta tall på tallmarker, utan det kan också handla om att sätta tall på mellanmarker. Om vi ska se till foderaspekten åtminstone. Det är rött på min skärm, men svart eller grått där. Ja, men det här visar enligt Även då hur, när vi inventerar älgförvaltningsområden i södra Sverige, hur stor andel av ytorna som är föryngrade med gran på lingonmark. Så de här mörkaste ytorna, då är det mellan 80-100% av alla ytor som på lingonmark då, som vi har hittat, är föryngrat med gran. Så det vi har riktiga områden här där det är nästan uteslutande föryngrat med gran, även på lingonmark där det borde vara tall. Men problemet är ändå stort över hela Götaland, kan man säga, att vi sätter gran på lingonmark. Jag ska förresten säga att det är inte bara älgen som är skuld till detta, utan det finns andra anledningar till att markägare väljer att föryngra med gran på lingonmark. Gran är ett bra trädslag av många aspekter, men men just på lingonmark så är vi oroliga för att det kan ge negativa effekter framgent. Så här ser det också ut på, om vi delar upp det på magra, mellanmarker och bördiga marker, att på de magra markerna så är mer än 60% i Jönköpings län föryngrat med gran. Och där skulle det alltså vara uteslutande tall, kan vi säga. I alla fall inte gran.
På mellanmarker så är det över 80% föryngrat med gran. Och där har vi en potential att öka tallandelen. Där kan vi tänka oss att man kan ha 50-50. Men det finns också positiva tecken. Vi har pratat om det här mera tall under ett antal år. Och som det var väl Ingmar som sa det tidigare, att så har det faktiskt ökat tallförsäljningen av skogsplanter. Så har ökat, så vi är uppåt mellan 10-15%. Men det verkar som att det än så länge är begränsat till större markägare och bolag. Så att vi behöver nå fler. De flesta markägare är ju inte bolag eller stora markägare. Vi har alla ett ansvar nu då att se till att en satsning på tall inte leder till att det bara blir ett dyrt älgfoder. Och det här är inte bara en fråga för markägare. Och det hoppas jag att ni har förstått, utan det är också en fråga för jägare. Vi sitter i samma båt. Det var den delen. Nu tänkte jag prata mer om ras och det naturgivna fodret. Brunnarsälg, ek. Annika pratade en hel del om det och hon beskrev också att det finns olika preferenser. Eller älgen har en viss selektivitet. Och det finns många sätt att illustrera detta på. Det här är ett diagram som visar hur en rangordning för olika träslag, där sälg, asp, brunn ligger i topp medan tall och glasbjörk ligger här nere. Granen är inte med på den här listan, för det var bara en i den här studien var det bara en gran som hade blivit betad. Det var lite längre norr upp i landet. Det här, ja, det visar ju inte, som Annika också var inne på, att detta är ett viktigt foder för älgen. När vi inventerar de här träslagen ute i ungskogen, så kan vi se att det finns en, då faller den här höjdfördelningen ofta ut, att de är av olika höjd. Granen och björken är oftast mycket högre än vad tall och ras är i ungskogen. Och det beror till stor del på att de blir nerbetade helt enkelt. Så att de förlorar i konkurrens med de här eftertraktade träslagen förlorar i konkurrens med de mindre eftertraktade träslagen. Så det gör att vi brukar säga att vi har en snabbare succession mot den skuggtåliga granen än vi hade haft om vi inte hade haft ett så högt betestryck. Och när de här träslagen som raser kommer efter, även tallen är ju ett ljuskänsligt träslag, så när de kommer efter granen så har de inte så stor chans än. Då måste man aktivt röja bort granen, för de blir utskuggade. Och då tyckte vi att det här borde vi kunna mäta på något sätt. Alltså statusen på en provyta för rasen runt aspsalighet. Vilken status har den när vi är där och mäter? Har den en god förutsättning att växa upp till ett högt träd? Eller är den redan när vi är där en dålig förutsättning? Är den redan då efter i höjdutvecklingen och utskuggar av granen eller ett annat barrträd? Och då kallar vi det för konkurrensstatus. Vi mäter alltså höjden på träden för att avgöra om den har god eller dålig konkurrensstatus. Och det redovisar vi i Ävin. Och då för Jönköpings län så är det bara 10% av rönnen som vi hittar. Eller på 10% av ytorna så har rönnen en gynnsam konkurrensstatus. Och ett av skogsbrukets mål är att den här siffran ska öka. Vi ska ha fler rönnar som har en god konkurrensstatus, som har bättre förutsättningar att bilda höga träd. På 41% av de inventerade ytorna fanns det ingen runnaspsälg eller ek. Och som Annika var inne på, så hade detta betydelse för slaktvikterna. De här kartorna är faktiskt första gången som vi kan redovisa dem, för det är första gången som vi har en heltäckande bild över hela Sverige.
på just de här variablen raser, hur vi mäter raser. Det är ju lite någonting som vi vet inte riktigt hur vi ska hantera det här, utan det är först nu som vi, när vi får in data, som vi kan se om det finns något mönster, och det verkar finnas ett mönster här. Och nu ska jag förklara legenden också. Är det mindre än det andel provytor som saknar förekomst av raser, så i gröna områden så är det mindre än 25% som saknar, och i de svarta områdena så är mer än 75% av ytorna som saknar raser. Så det är värre om det är svart då. Så det är en sån, vi använder den färgskalan då för att det ska signalera ser bra ut, ser dåligt ut. Grönt, gult, rött, svart. Och vi ser att det på västkanten så är det betydligt värre då när det gäller raser. Här är de här delarna, det är väl vid Omberg, så ser det riktigt bra ut. Det är högre tillgång. Det är väldigt sällan vi kommer till en yta, eller ganska sällan vi kommer till en yta som inte har raser. Så att det finns ett mönster, och vi är glada för det, att vi kan åtminstone se ett mönster. Än så länge sen återstår en del att kunna dra bra slutsatser från det här. På den här kartan så ser vi andel provytor där status för raser var god, och det är egentligen samma mönster, att på västra sidan så ser det värre ut än på östra sidan. Här har vi ett område också, och jag tror att det är mer granbetonat i det området där, så att det hänger ganska mycket ihop med var det finns mycket gran. Detta område här uppe är i och för sig väldigt tallbetonat, så det kan också finnas tallmonokulturer som gör att det saknas raser. Ja. Jag ska bara nämna det här med utfodring, eftersom det är också en del. Och det var ju den här utredningen som pågick för några år sedan, om vi skulle få en ny om vi skulle lägga, det var en ny utredning som lades ner i alla fall, jaktlagsutredningen. Och där hade man tagit fram siffror, vet jag, att vi utfodrar för 250 miljarder årligen i Sverige. Det är rätt så mycket. Och det som slog mig när jag läste den siffran är att är det någon som tittar vilken ekologisk påverkan all den här utfodringen har? Och jag hade faktiskt med en bild här som jag tog bort, för jag tyckte att kanske du skulle röra till det. Jag hade en bild på gnuerna i Serengeti. Deras årliga vandring. De vandrar ju flera hundra mil om året. Och det påverkar lejon, det påverkar en massa andra djur. Krokodiler inte minst, de är de största krokodilerna i världen i det här området. Och det är tack vare att det i januari föds 400 000 gnuer, och de här vandrar sen över hela året tillsammans med de vuxna naturligtvis. Och då tänkte jag mig så här, att om vi skulle komma in och Tanzania och säga att ja, men vi ställer ut lite ensilagebollar här, för vi vill bromsa de här gnuerna nu ett par månader, för vi kommer tyskar som ska jaga här. Ja. Jag skulle inte känna mig riktigt bekväm med det, helt enkelt. Så att utfodring av vilda djur, man måste också se, tycker jag, att det är ekologiska konsekvenser. Så jag tycker att naturgivet foder är bättre än utfodring. Okej. Aktiv skogsbruk ger foder. Det har vi sett. Och jag ska passa på att säga att älgen är ett skogslevande djur. Älgen är beroende av skogen och lever större delen av sin tid av skogen. Och vi hittar älgen också där det finns mycket skog. Och jag antar att det beror delvis på dess fysiologi, bland annat hur mulen är utformad för att repa löv av träd och så vidare. Det vet säkert Jonas mycket bättre. Älgen är också fysiskt begränsad, såklart, till ett visst foderfönster. Så den betar under mellan 1 och 3 meter, brukar vi säga rent generellt, men den kan beta högre också, upp till 4 meter. Så att det är i första hand i ungskogen som älgen hittar sin föda, även om det här trädet är betydligt äldre. Man har också gjort studier på och visat att när vi har haft en avverkning så sker en sån omrörning i marken, och det sker en, det man kallar för mineralisering, en frigörelse av näring
Så de träden som etablerar sig där, de har en lite högre näringsstatus under den första tiden. Sen när de blir lite äldre, det här är alltså femåriga bestånd, 10-åriga och 15 år, så minskar proteininnehållet i kvistarna. Så att de är som näringsrikast under den första delen av ungskogsfasen, kan man säga. Och på Skogsstyrelsen har vi tagit fram det här som vi säkert har sett, foderprognoser. Och då försöker vi pricka in den här mest producerande delen i skogsfasen. Där bestånden kommer in, blir en meter höga och sen så fångar vi in den arealen som finns där de är mellan 1 och 6 meter, har vi satt en gräns. Det är då de här bestånden produceras som mest foder. Foderproducerande ungskogar. Foder på träden. Sen i gammal skog så finns det blåbär naturligtvis. Men det, i Götaland så vet jag inte om det finns, kommer det in så mycket blåbär längre. Men det kanske ofta avverkas innan det kommer in blåbär. Så det varierar nog. Och vi har tittat på hur utvecklingen av den här foderproducerande ungskogen har varit genom åren. Och den här grafen har jag visat många gånger tidigare och jag har precis uppdaterat den med nyare siffror. Och den visar alltså arealen foderproducerande ungskog från 75 och fram till för något år sedan. Och vi ser att vi hade en kraftig utveckling här tack vare att vi reformerade skogsbruket, kan man säga, på 60-talet och avverkade 300 000 i början av 70-talet. Och detta blev en god foderälgbiotop. Men sen är vi nere på ungefär 200 000 i avverkning om året och vi har en rätt så stabil areal foderproducerande ungskog. Och när vi lägger på älgstammen på den här grafen så ser vi att de här följs åt ganska bra. Jonas förklarar att det inte bara fodret som gjorde den här ökningen utan det var ett förändrat jaktsätt också. Men fodret gjorde det möjligt att öka älgstammen åtminstone. Men sen så ser vi då att älgstammen har faktiskt följt foderarealen. Och detta tycker jag visar hur duktiga jägare eller ni som förvaltar älgen är på att anpassa er efter situationen, anpassa er efter tillgången. Och jag tror faktiskt att det är tack vare att vi har satt de här sakerna som reproduktion, slaktvikt, skador på skog som så viktiga när vi förvaltar älgen. För det har gjort att vi anpassar oss efter förutsättningarna. Så att alla jägare och förvaltare av älg ska ha en eloge för att ni är faktiskt väldigt duktiga på att anpassa er efter förutsättningarna. Vi var ju i Kanada nu, jag och Jonas och Jonas pappa Bertil. Och där har de en annan situation. Så jag tänkte, hur skulle det se ut i Sverige om vi hade haft mer som den situationen de har i Kanada? Då hade de antagligen inte anpassat sig på samma sätt. För de har också gått ifrån trakthyggesbruket rätt mycket. De har inte alls mycket ungskogsareal för de går in och plockhugger mycket mer. Och sen sprutar de bort lövet dessutom. Så att de är inte snälla mot fodret, kan man säga. Men tänk då att om vi hade haft en sån här situation att vi hade legat kvar på en hög älgstam istället. Hur hade den älgstammen sett ut då? Vilka egenskaper hade den älgstammen haft? Om vi börjar med reproduktion. Vi hade alltså haft mycket mer älg om vi hade haft foder. Ja, reproduktionen hade ju gått ner, såklart. Det är det vi arbetar för hela tiden här nu, att reproduktionen ska vara i balans, eller beror på balansen med foderresurserna. Den årliga avskjutningen, den kanske hade varit ungefär samma. Vi hade haft många fler älgar, vi hade haft en lägre reproduktion, men ungefär samma kanske. Åldersstrukturen, jag tror inte det är så många som tänker på den. Hur hade åldersstrukturen sett ut i en älgstam med en låg reproduktion? Idag har vi en åldersstruktur som ser ut så här ungefär. Hög reproduktion, då har vi en ungefär som utvecklingsländer, en åldersstruktur som med många unga individer får gamla. Men när vi har en låg reproduktion så måste vi ha en låg beskattning
Då har vi en åldersstruktur som ser ut som i västvärlden. Hur går det då med medelåldern? Medelåldern ökar. När vi har en åldersstruktur som ser ut som i västvärlden så ökar medelåldern. Slaktvikterna minskar. Vi ligger närmare ett bärkraftsuttag eller en bärkraft, så slaktvikterna går ner. Och hälsostatus, många gamla individer. Vi tänker på Älvsborgs sjukan inte minst. Här har varit försämrad. Så att vi balanserar med de här måtten, reproduktion, slaktvikter och skador på skog och mångfald och så vidare. Det börjar för att vi har en friskare stam. En stam, men då har vi också problemet att vi har få gamla individer. Och det jobbar vi med på olika sätt då, för att få upp åldern. Bland annat taggbegränsningar. Men det är inte så enkelt. Ja, jag ska bara berätta då att vi har levererat såna här typer av kartor för länen och för älgförvaltningsområden som visar var det finns mycket foder i landskapet. Så ju mörkare det är på den här kartan, ju mer ungskog, foderproducerande ungskog finns det. Och vi vet ju att vi kommer ner i Gudrunområdet här, så det finns lite mer, eller det finns mer ungskog här ytterligare ett tag. Men vi håller på, den här bilden visar för Jönköpings län då, utveckling av foderproducerande ungskog. Och vi ser att vi har nått någonstans här toppen nu av ungskogsarealen. Och nu börjar vi få en vikande trend, så ungskogsarealen kommer gå ner. Och det är säkert så att vi redan har passerat toppen näringsmässigt. För vi mäter ju egentligen bara tillgänglig kvistfoder här. Så även om det är tillgängligt så behöver det inte vara så näringsrikt. Så att älgen kanske redan har tyckt att vi har passerat toppen för flera år sedan. Så kan det mycket väl vara. Så kvaliteten har en stor betydelse. När vi gör vår älgbetesinventering så lägger vi ut ett stort antal kilometerrutor i skogen. Och i de här, de är en kvadratkilometer stora. Och de här dyker vi ner i och så letar vi upp ungskogen. Och så går vi in och gör mätningar i den här ungskogen. Och de här ligger helt slumpmässigt i landskapet. De slumpar vi ut. Och när vi tittar på ungskogen så är det ganska intressant att den mesta ungskogen är faktiskt mellan 1 och 2 meter. Och ganska lite, mellan 15 och 20% är mellan 3 och 4 meter. Detta är för Jönköpings län. Och det tror jag funderar på vad 17 beror det på. Att det är så. Man tycker det skulle vara jämnt, ungefär lika mycket i alla åldersklasser. Men jag tror att det beror på det här dynamiska att ungskogen spenderar mer tid mellan 1 och 2 meter än vad de gör mellan 3 och 4 meter. Där är ju ett årskott kan ju vara 30-40 centimeter, så det tar bara ett par tre år. Så har den viftat förbi dem där. Så att, och om betet sen hjälper till så hålls det kvar där. Så ser det ut. Så att det här utgör nog den viktigaste delen i foderaspekt. 1 till 2 meter skogen. När vi tittar på trädslagsblandning i ungskog, också detta är för Jönköpings län, så ser vi, då mäter vi bara på produktionsträdslagen, då ser vi att väldigt mycket är björk i Jönköpings län. Och det är gran det här. Så det är gran och björkdominerat i ungskogen när det gäller produktionsträdslagen. Bara 4% tall. Vi mäter alltså inte runnaspsäll ek här, det finns inte med, för det är inget produktionsträdslag, inte sådana här enskilda ekar som står. Men det kanske ändå säger något om att det landskapet är ganska så ensartat för älgen, och vi återkopplar till Annikas föredrag. Andelen röjda skogar ökar såklart när vi kommer upp i höjd, så upp, när vi kommer upp i 3-4 meter så är mer än 50% röjda. Men ni kommer också ihåg att det var inte så stor andel av ungskogen som var i den höjden. Så att hur mycket
röjningen egentligen påverkar fodertillgången, det kanske är något begränsat även av detta. Ja, jag skulle kunna prata mycket mer om röjning, men jag ska faktiskt inte göra det här, för det är rätt så komplicerat tycker jag. Jag ska däremot berätta att vi har en utlysning just nu om stödpengar i landsbygdsprogrammet. Och det är 23 miljoner kronor, och det har jag kollat upp nu, för jag fick andra siffror här när jag skrämde upp mig här. Men det är 23 miljoner som utlyses för samarbete och kompetensutveckling om viltfrågor. Så det här är någonting som jag tycker ni ska bära med er hem och fundera på. Är det något projekt som vi kan starta upp? Och det är två former av stödpengar, samarbete och kompetensutveckling. Och det är företag, organisationer och myndigheter, kommuner, regioner och landsting som kan söka de här pengarna. Och sista ansökningsdag är 18 november för kompetensutveckling och 5 december för samarbete. Och de här pengarna, vi har inte riktigt bestämt hur vi ska prioritera dem än. Men vi har en ganska så bra idé tycker vi. Vi har nämligen konstaterat att en del av problematiken är att jaktbart vilt och skogsbruk förvaltas på olika skalor. Viltet på landskapsnivå och skogen på fastighetsnivå. Det behövs därför arbetsformer med ett skogligt landskapsperspektiv. Så att prioritering av de här stödpengarna kommer gå till de som har ett landskapsperspektiv. Och jag tror att det kan bli väldigt intressant att ta projekt av det. Ja. Jag hoppas att ni håller med mig när jag säger att foderbalans är inte bara en fråga för markägarna, utan det är också en fråga för jägarna att engagera sig. Det är ett gemensamt ansvar för oss alla. Jag tänkte bara nämna några saker som kanske kunde vara intressant att ta med i sån här ansökan eller i sån här projekt. Det ska absolut inte vara någon pekpinne på något sätt, men någonting som jag kunde tänka på att trädslagsval vid föryngring är naturligtvis intressant, för det har en så stor påverkan. Och det påverkar hela landskapet. Ståndortsanpassning, tall på lingonmark och mer tall på mellanmark. Det hänger ihop med det första. Markberedning vet vi har en stor inverkan på uppslag av vegetation. Naturlig föryngring av sådd kan vara alternativa föryngringsmetoder som är underutnyttjade idag när det gäller tallföryngringar. Hänsyn till foder vid röjning är också väldigt intressant. Hyggesrester vid gallring och slutavverkning. Det har visat sig att det finns mycket hyggesrester vid gallring och att djuren utnyttjar det också till ganska stor utsträckning. Sen finns det de här klassiska som vi ofta pratar om, kantzoner vid bryn, kraftledning och skogsbilväg. Ja, fundera på detta, och sen när ni har mer frågor så ska ni kontakta Carina Berggren på Skogsstyrelsen. Det är hon som sitter och administrerar de här stöden. Så där. Då var jag färdig. Ja, då tackar vi Christer. Och tanken nu var att vi skulle samla våra föreläsare här uppe då, och jag tänkte även som Bo Thulin, som har varit med och planerat det här och är Skogsstyrelsens representant här. Jag vet inte om Jesper är kvar här, så du är välkommen upp också. Jag tycker vi sätter myggor här på våra föreläsare i den mån vi har, och så har vi två mikrofoner.